Hej, jag heter Hans Carstensen. Jag har jobbat som romanförfattare och romancoach i nästan 30 år och jag lovar om du hänger på här nu så kommer du på 10 minuter utvecklas oerhört mycket som författare. Men innan vi kör igång så ta och subscribe, prenumerera, tryck på röda knappen här nere så missar du inga avsnitt. Det är en investering. Men vad ska vi prata om idag då? Idag ska vi prata om tankar. Funkar, ja. Tänkande personer. Huvudpersoner som tänker. Det kan vara självmord när man börjar skriva. Och när man skriver sin första roman så vill man oftast bara tänka igenom allting. Tänka fram allting. Allting ska vara en person som tänker och tänker och tänker. Och det är inte så konstigt. För att när man har planerat, när man har gått igenom sin roman, då har man ju allting i huvudet och man vet allting vad som ska hända. och Man vill så gärna att den här protagonisten ska få tänka allting som man själv har tänkt. Det är helt naturligt. Tänkande kan alltså vara din värsta fiende. Men nu ska du få lära dig att använda tankar till din fördel. För tankar är också romanförfattarens stora, stora styrka. Filmmanusförfattaren kan ju bara skriva repliker. Dramatikern, bara repliker. Allting måste ju visas med repliker. Kameran i och för sig kan vara ett knep för filmmanusförfattaren att man kan zooma in någonting, till exempel att någon kommer hem till Marcus och Marcus pappa öppnar och de frågar ja, var är Marcus någonstans? Och så zoomar kameran in Marcus som gömmer sig bakom en dörr. Dramatikern har inte samma möjlighet, kan inte zooma in. Där måste man lägga i replik. Och romanförfattaren då? Ja. Där kan vi få, helt enkelt, Markus tankar när han står där bakom dörren. Så enkelt kan vi göra det. Romanförfattaren kommer alltså mycket närmare, på mycket kortare tid, Protagonisten eller perspektivpersonen, den som tänker. Och det kan man använda till sin styrka. I ett trollslag får läsaren reda på bakgrund, förhoppningar och så vidare. När du har lärt dig att gestalta, Då har vi tittat på förresten klippet med gestaltning, för du har lärt dig att gestalta. Så, när du har lärt dig att gestalta, då kan du använda tankarna till din fördel. Men för att jag ska kunna förklara det här lite närmare nu så behöver vi sortera lite och lägga lite olika högar. Vi ska prata om aktiva tankar och vi ska prata om stilla tankar. Båda sorterna av tankar behövs, fast på olika sätt. Vi börjar med aktiva tankar. Aktiva tankar sysslar med nuet. Allting som händer just nu. Det påverkar romanen, påverkar handlingen direkt. Till exempel planerande tankar kan vara aktiva tankar. De är aktiva tankar ska jag säga. Planerande tankar som till exempel mm, om jag tar den där bilen medan grannen är inne hos sig, skulle han upptäcka det då? Och så, vidare och så vidare. Som ni märker, planerande tankar sätter igång väldigt många bilder i läsarens huvud och tar på något vis handlingen en växel upp. Undersökande tankar är också aktiva tankar. Undersökande tankar kan hålla på med det som har varit. Men de håller på med det som har varit i nutid. Till exempel, hur var det egentligen? Hade Nor med sig någon till festen där? Och vad sa hon egentligen? Vad menade Rosa med det där som hon sa i slutet? Var hon ironisk eller var hon inte? Det är undersökande tankar. Protagonisten är i, eller den som tänker är i, involverad i någonting och, och absorberad av någonting. Sen finns det då stilla tankar som skiljer sig lite från aktiva tankar. Men nu kommer vi till om ett stund. För nu så ska du få göra en övning. Jag har skrivit en mening, nämligen den här. Hon följde efter honom och punkt, punkt, punkt. Se till att du tänker nu. Utifrån hennes perspektiv. Hon tänker någonting, hon planerar någonting. Vad är det hon planerar? Fortsätt skriva. Du kan skriva, hålla på att skriva en minut. Du kan skriva en timme. Det är helt upp till dig. Du kan ju pausa här så får du lite mer tid och kan du fortsätta klippet sen. Bra, då går vi över till stilla tankar. Stilla tankar. Jobbar inte med nuet på samma sätt. Stilla tankar, de tänks i nuet. Men de betraktar mer någonting på håll. Stilla tankar använder man för att till exempel fördjupa miljö. För att vi ska få syn på vad som, hur det ser ut. Eller vi ska få syn på vilka relationer som, på, som finns på platsen. Eller vi ska få syn på ett föremål eller någonting sånt. Här. Man kan säga att stilla tankar fördjupar romanen. Faran med stilla tankar är att de blir för stilla. Att de sysslar med ett panorerande som inte gagnar berättelsen. Då finns det olika metoder. Det finns en metod som Elisabeth George, deckarförfattaren, har kommit på, nämligen en metod för att undvika talande huvuden. När någon tänker någonting som är en stilla tanke, som är ett betraktande av någonting. När när den tänkande inte håller på i nutid. Då kan man låta den som tänker göra någonting i nuet. Gör någonting praktiskt samtidigt som hon tänker. Så att man saxar det här, det här tänkandet med det här görandet i tillvaron. Till exempel, jag tänker, jag tänker på min pappa. Han är en fin person. Och sen så kliar jag mig lite i skägget och tittar upp i taket och ser att det är omålat på ett ställe. Någonting sånt där. Nu ska ni få göra en övning här för att testa det här för att undvika talande huvuden. Ni ska få en person som sitter och tänker och er uppgift är att låta den här personen göra någonting så att den här bilden, det som händer blir lite mer intressant och lite mer levande. Min beskrivning är den här. Mohammed sitter i trappan och funderar han tänker på sin nya cykel som han har fått. Den är blå och gul med en väldigt stor pakethållare. Det är nog den största pakethållaren han har sett. Ta och lägg till någonting som Mohammed gör som gör att den här bilden blir lite mer levande. Bra! Nu har vi bara en liten grej kvar på tankar. Sen kan ni titta på andra klipp. En sak som jag ska lägga till nu innan vi slutar för det här klippet är minnen. När personen minns saker och ting så kan det bli lite tradigt. Så att för att undvika tankar då och undvika att det blir tradigt så kan man faktiskt göra en scen i scenen. Jag förvandlar det här minnet till en scen med början och slut och mitt. Och har ni tittat på det här klippet där jag berättar om hur en scen skissas. Så kan ni använda det, av det som ni lärde er där. Fundera, vad är friktionen i det här minnet? Vad vill du med det här? Vad händer på ett psykiskt plan? Vad händer på ett fysiskt plan? Och så vidare. Skissa det som en scen i scenen. Då blir det ju inget, bara ett minne. Utan då blir det faktiskt en scen. Och då vet du att det kommer funka. Okej, okay, det var allt för den här gången. Det var allt om tankar och vill ni inte missa någonting så klicka på subscribe-knappen här nere, den rödvita. Lycka till med romanen!